Ja, hej! Vi står här med den här fantastiska Sture Hegerfors. Och vad är det du håller här och kramar om? För jag är intresserad av. Detta är min senaste bok. Den heter Innan bilderna bleknar. Och det är ett slags memoarbok kan man säga. Så att det är serierna naturligtvis, men även skämtteckningarna i GP som jag håller på med i 40 år. Yes. Ja. Så att jag tror att det här är en bok av ganska stort intresse. Inte minst för serierna som jag håller på med ända sedan 1965. Yes. Och haft en utställning som har gått runt i Sverige med Lasse Åberg. Yes. Vi har säkert haft 1 miljon tittare på den här utställningen. Både i Sverige och utomlands. Den utställningen heter Seriekopplingar. Vi kopplar nämligen ihop konst och serier. Det kan vara intressant för dig att veta förresten att även vi har gjort en annan bok. Det som heter Nödbroms. Det är Åberg och jag. Och den boken handlar om att vi ska vara lite försiktiga med den här nya tekniken. Och vi ska inte hålla på för mycket med mobiltelefoner. Ingen av oss har mobiltelefon, vilket är väldigt ovanligt i samhället idag. Det är ovanligt. Ja. Han kan inte skicka e-mail. Det kan visserligen jag nu. Men, och sånt där. Och vi har gjort en förening som heter Nödbroms. Förening för framsynta bakåtsträvare. Vi tror nämligen att det är väldigt många människor som har tagit skada av den här nya tekniken. Eller vi vet att det förtigs. Så att tv-skärmar strålar ut grejer för människor som är väldigt känsliga för sånt. Yes. De får gå ut i skogen. Det är jättemycket människor som vi heller inte vet om, men som vi har fått reda på det akuttaget själva, som har såna här små kanslar i öronen. Det är ingen som talar om det. Nej. Nokia i Finland stoppar allt sånt. Lite strålning ska en finne tåla, säger läkarna i Finland. Ja. Efter all den här goda samhällsinformationen får jag ställa en sista fråga. Absolut. Vad är din allra högsta dröm? Du som har gjort så mycket saker. Vad är din nästkommande allra högsta dröm? Är det personligt? För annars är det ju fred i världen naturligtvis. Men är det personligt? Yes. Då är det faktiskt att det ska vara väldigt roligt att komma in till en indianstam i Amazonas och bli kompis med dem. Det ska jag gilla starkt. Vad kul. Ja. Jag är faktiskt på väg ner till Amazonas. Så att det ska jag ha med mig. Ja, det får du berätta för mig sen. Yes, nej, men jag ska tänka på din högsta dröm. Ja. Vi har faktiskt förverkligat mångas högsta drömmar. Yes. Tack. Tack. Tack också för att du har varit med i våran tidning. Ja, för det har många uppskattat. Tack, jag fick vara med. Ja, hej.